Jag ska ta och derivera, så jag sätter igång. Y prim är lika med, så får jag någonting delat med 3 här. Derivatan på x upphöjt till 3 är 3x upphöjt till 2. Sedan har jag cos 3x här. Sen har jag adderat med den här oändrad, x upphöjt till 3. Sedan så har jag en yttre funktion som är upphöjt till 3, så det blir 3 cos kvadrat x, sådär. Och sedan så ska jag även derivera cos x som är då minus sin x på det där sättet. Så det kan jag snygga till lite grann. Y prim lika med. Jag ser här att jag har 3 multiplicerat med någonting och så sen har jag 3 multiplicerat med någonting och så sen har jag delat med 3. Så de här treorna går att förenkla bort. Så jag får då följande. Jag får x upphöjt till 2 cos 3x. Sedan har jag ett minustecken här som jag lyfter fram här, så det blir minus x upphöjt till 3 sinus x multiplicerat med cos kvadrat x på det där sättet. Så här har jag min derivata. I B så ser jag att jag har 3 stycken faktorer. Jag tar och stryker under. Jag har 2x. Sedan så har jag sin x. Och sedan så har jag e upphöjt till 2x. Och det jag gör då är att jag, när jag tar derivatan, så tar jag först derivatan på första faktorn som är 2x. Och det är då 2 och så blir det sin x e upphöjt till 2x. De andra två ändras inte. Adderat med och så är första oändrat 2x. Och så sen derivatan på sin, det är cos. Och andra oändrad, så det blir e upphöjt till 2x. Adderat med 2x sin x, 2x sin x. Sedan kommer en 2 ner, 2e upphöjt till 2x på det där sättet. Och det här då kan jag snygga till eftersom att jag ser att jag har en 2 här, en 2 här, en 2 här. Jag ser att jag har e upphöjt till 2x, e upphöjt till 2x, e upphöjt till 2x. Så kan jag bryta ut de två faktorerna som är gemensamma. Så jag får y prim är lika med 2e upphöjt till 2x. Parentes. Kvar här så får jag sin x. Adderat med kvar här så får jag x cos x. Så det blir x cos x. Adderat med. Och så sen så ser jag här då. Här har jag ett x, jag har sin x och jag har 2. Så det blir adderat med 2x sin x. Sådär. Så här har jag min derivata.